här kan han klämma sig upp och där får han ut i skogen. Nästan upp på sidan men lyckas. Och då har vi Svedberg åker av där. Han har åkt ut i skogen. Då har vi J.P. Karlsson före. Niklas Lindahl på andra plats. Nej, men det tycker jag. J.P. Karlsson före Niklas Lindahl. Det var ungefär 50 000 för en låda, men resten kan man få ihop annat. Man skulle låna 50, då kan man få själv ihop resten. Och sen resten kan jag fixa med drivvakter och försäljningar på, så det kan man fixa själv utan. Så det... Och sen blir bilen, det blir en helt annan grej med bilen, för en sån där låda i den där bilen, det blir liksom en helt ny bil.